Thanks very much. Grattis Miriam. Ni förlorade första set 6-2 och sen vände ni på steken. Var det något speciellt med det? Vi visste att de är väldigt rutinerade och de är väldigt bra dubbelspelare. Vi har aldrig spelat ihop och vår spelstil är bara aggressiva. Och det lönar sig inte riktigt i första, men vi kände att det kommer komma om vi liksom fortsätter trycka på. Så att vi ändrar inte så mycket, men vi liksom lät dem spela lite mer kanske. Och la över pressen på dem istället. Du nämnde det själv, ni har aldrig spelat tillsammans och nu är ni i final. Hur har det gått till? Hur hittar ni ens varandra? Jag hade inte planerat att spela dubbel här och sen så skrev jag upp mig på listan och liksom att jag letade efter en partner och då hörde hon av sig och det är jag väldigt glad för att det här är min första WTA-final någonsin, så att jag är riktigt glad och hon spelade riktigt bra idag, så att jag är väldigt taggad på finalen imorgon. Hon levde upp till sitt efternamn. Final imorgon mot vinnarna i nästa match. Har ni några önskemotståndare? Nej. Det blir om det blir, vi kan inte påverka det. Det ska bli bara så roligt att få gå in och spela en final. Och vilka det än blir så är vi förmodligen sämre rankade. Så att vi ska gå in som andra idag och försöka göra det bästa vi kan. Det låter bra. Lycka till! Tack!